Vi fortsätter djupdykningen i Flash och vi ska nu kika på lite paneler som finns. Vi börjar med att skapa ett nytt ActionScript 3-dokument och vi möts av det här utseendet. Utseendet, alltså hur saker och ting placeras, var alla saker i Flash finns, är tokigt genomtänkt. Allting i Flash är fullständigt dynamiskt. Du kan flytta om och få utseendet precis hur du vill. Om vi tittar här uppe så står det just nu Essentials. Det ger mig tillgång till lite paletter. Här har vi lite ritverktyg och en tidslinje och såna här grejer. Vi kan trycka på någon för att göra sånt där. Vi får tillgång till den här uppsättningen, den här layouten som vi kallar för Essentials. Vilka delar som finns med i de här olika, det är bestämt av Adobe. Om vi är till exempel animatörer så kanske vi väljer layouten Animators. Efter en liten omstart så ser Flash ut på det här sättet. Panelerna ligger och flyter lite här och där. Om jag istället vill ha classic-läge, startar den om och då ser Flash ut på det här sättet. Det finns en del olika layouter som vi har att välja på. Och man kan testa sig fram tills dess att man märker att ja, men den där layouten, den stämmer rätt bra med vad jag vill ha det. En del kanske vill ha tidslinjen uppe och en del vill ha den ner och sånt där. Vilken man än väljer så spelar det faktiskt ingen större roll. Man kan nämligen göra vad man vill med de här panelerna. Låt oss säga att vi tar och går tillbaka till Essentials. Nu ser mitt workspace ut på det här sättet. Det workspacet heter Essentials. Om vi tittar här uppe så finns det dubbla pilar till vänster. Om jag trycker på den så kommer allt innehåll i den här toolbaren att expanderas och lägga sig här. Så jag får nu tillgång till alla saker som finns här. Vi ser att i gruppen här till exempel så finns det Align, Info och Transform. De sakerna är ihopgrupperade. Vi kan fälla tillbaka den där igen. De här tre sakerna som vi tittade på här, nämligen Align, Info och Transform. De tre verktygen är grupperade tillsammans. Om jag istället vill ha exempelvis Align-verktygen fristående så kan jag dra dem och släppa ut här. Trycka på dubbelpilarna för att kunna ha en flytande panel där. Om jag istället vill att min Align-panel ska finnas här under Swift History så trycker jag och håller. Dra ner den till där jag vill ha den. Väntar på att jag får den här blåa ramen som vi ser längst ner där. Då släpper jag den. Vilket gör att min panel flyttar sig dit. Paneler som inte finns kan jag alltid gå upp under Window-menyn och lägga till. Låt oss säga att jag vill ha Toolkit for Create.js. Den panelen vill jag ha. Då trycker jag på den, vilket gör att panelen kommer upp. Och vill jag ha den panelen kanske indockad i den här toolbaren, väntar jag på att det blåa strecket kommer och släpper den där. Det innebär att om jag trycker på den så får jag ut just den här panelen. Och jag kan nu om jag vill trycka på den här knappen för att få alla toolbars som finns där omkring utvecklade. Vill jag flytta den panelen och lägga den under Swift History så klickar jag och drar den, väntar på det blåa strecket och släpper den. Och på det sättet så kan jag då få panelen där. Gör som så att ni tar och testar olika layouter tills ni hittar den som passar ert arbetsflöde bäst. Jag kan nog rekommendera att man tittar igenom de olika. Och när du hittar en som du tycker verkar vara rätt för dig så kör ni på den. Men vilken man än väljer här så kommer ni antagligen att märka efter en stund att
den är ju bra, men den är inte perfekt. Det var inte exakt så där jag ville ha den. Jag vill till exempel ha min den här arian här. Den arian vill jag ha någon annanstans. Då kan jag ta och dra den. Klick och dra och släpp den där jag vill ha den. Låt oss nu säga att det är precis så här jag vill ha min layout. Då kan jag under Window-menyn, då kan jag under den här knappen här säga att jag skapar mig ett nytt workspace som jag kallar för min nya. Och då ändrar sig texten här uppe. Jag kan när som helst nu gå tillbaka till någon av de andra layouterna. Den här ser ut på det här sättet till exempel. Och jag kan alltid välja min nya. Alltså den här nya layouten som jag har gjort. Det var den layouten som var ungefär som en annan layout fast mina align-knappar fanns här nere. Jag kan när som helst spara ett workspace och på det sättet kan jag garanterat alltid få den layouten i Flash som jag helst vill ha. Om jag till exempel inte vill ha den här utfälld så kan jag trycka på dubbelpilarna vilket gör att den fäller ihop sig. Mer saker som man kan göra, om vi tittar här nere, om jag vill ha mina swatches liggande fritt exempelvis, så kan jag ta och den här gruppen vill jag inte ha alls. Library or project, den vill jag inte alls ha, så den kan jag ta bort den gruppen. Och sen så kan vi ta och sizea upp här lite grann så att mina swatches blir synliga. Eller vänta lite nu, vi tar och använder en layout istället som har synliga swatches. Det jag ville visa var nämligen det här. Den här ytan här med toolbars, den palettytan, kan jag dra i och få precis på det sättet jag vill ha. Om jag vill ha lite större swatches så kan jag dra ut den och så vidare. Om jag inte vill ha det synligt alls, trycker jag på dubbelpilen och då försvinner den och blir en sån här list. Och den listen kan jag ytterligare krympa ihop så att den bara blir så där. Nu kan jag dra upp mina andra komponenter och dra och lägga här och på det sättet får jag ytterligare grejer här. Så kan vi visa alltihopa. Nu ser vi att mitt library dök upp där också. Om man har ställt till ett workspace, att man utgick från ett workspace och sen så gjorde man som jag, man grejer med det så att det inte blev så himla bra längre. Då kan man alltid under den här säga reset Krille. Då laddar den hur den här Krille-layouten var från början så att säga. Och då får vi den layouten som vi är vana vid. Så utseendet på Flash, det kan man helt och hållet bestämma själv.